I did this for my children and for everybody's children. We cannot not do anything. If everybody does something, then it will add up and be good enough. Det är Karin. Hennes hobby är att väva. När det gäller Lars Hägg, ett av hans intressen som jag känner till. Och det enda jag egentligen vet om Lena är att hon är gift med en man som har varit min före detta chef. Jag håller på att renovera en gård här. Byalag är att tillvarata byns intressen för de medlemmar vi har i byn. Det är en gammal instiftelse i byarna i Sverige, tror jag. Ja. They decide how to help the village and to better things for everybody to give a say on what to happen here. Till exempel, vi har sett till att kommunen har gjort två bullbanor så vi kan träffas och spela. Se till så att man håller hastigheterna för barnens skull. Projekt i Simris började med att vi blev kallade till ett möte. Alla i byn blev kallade till ett möte. I learned that they were going to do this project. I heard about it and we had a meeting and everybody was invited of the village and they were talking about what the project would be. I was part of some of the town hall meetings. From the beginning, we of course needed to explain in detail what we want to do, why we want to do it, and how they could help us realize this project. Och när E.ON då berättade att det var hela året som vi skulle ha förnybar energi från eget vindkraftverk och solpaneler. And I signed up without any hesitation because I think it's a good idea. We generate all the energy in the local energy system in Simris. We disconnect the entire village from the national grid. Ja, vi invånare var väldigt positiva på det här första mötet. Ja. Alltså det här är ju en liten by där det bor ganska många äldre. Jag heter Karin Levert och jag har bott här och jag stortrivs här på landet. Om du går runt här i byn så kommer du att upptäcka en fantastisk bevarad by. There's so much green areas around here and especially if you go up the hill you can see the sea. My name is Helen Törnblom. I live in an old school with my son. They say that Simris was founded like 1,000 years ago. Vikingarna bodde här. Finns runt om hela bygden här, vikingagravar. Köpte den här smedjan för 30 år sedan ungefär. Ja, vem jag är, för de som bor här så är jag Knalle. Du vet ju, det är ju. Människorna som bor här har ju börjat bli lite mer moderna när det gäller digital teknik och mycket annat. Vi har ju solpaneler på två tak. Vi har en app i vår iPad där vi ser händelseförloppet över dygnet, varje dygn. Och så jag tänker ibland så många hål där borrar sig vårt jordklot för uppförstått i olja och gas. Så tänker jag som sagt, jag har en liten sten och borrar massa hål i den. Till slut brister den. Det är mina tankegångar. Jag har gjort det här för att jag vill visa mina barn och barnbarn och yngre människor att även vi gamlingar kan vara offensiva och ha miljötänk. Ja, vi är förmodligen klokare. When I was younger, I don't think I've never had my eyes on this electricity business. You don't think about it. You plug in and it works.
My name is Jenny Sjöstedt and I'm a manager at E.ON. I got a chance to take on a new idea that E.ON had. A local energy system is basically you produce and you use in the same place. Because then you also know how you affect the environment. You know that I didn't use more than this energy today and I produce it here. This concept is about creating a community where we take care of the energy system together. And that is also why we had to find the right customers. If you take Karin, for example, she very early chose to be an active customer, letting E.ON control her equipment in her house. Och solpanelerna tar in likström har jag lärt mig. Och då finns det på varje hus en så kallad växelriktare som växlar om likströmmen till växelström. Och så har vi också ett batteri. It's a lithium-ion battery, so when needed we can charge it or discharge it to help us if it's not enough wind or sun, basically. My name is Jörgen Rosvall. I work as a project engineer. People in Simris, they create, they store, they share the renewable energy. And they can go off the grid. They can be self-supported. Simris generates its electricity through the village wind turbine and its solar panels. And the whole village is connected by a smart grid that regulates and balances its energy. Two giant batteries on site store excess energy. Right now, we're standing in the redox flow battery. It contains about 75,000 liters of electrolyte. That's equal to the power needed to keep 43,000 refrigerators running for an hour. During its testing phase, Simris completely disconnected from the Swedish national power energy grid. One every 5 weeks. A backup generator, powered on hydrated vegetable oil, helped out on cloudy Swedish days. Simris proves that a whole village can power itself entirely on its own renewables, like a self-sustained energy island, and even more remote places, like actual islands, can go off-grid in the future. Jag tror att det finns, först så tror jag det finns en ganska stark sammanhållning. The way of thinking makes it easier to go into these kind of projects, and I think from there it has come this sense that we are together in this. Så har jag inte märkt någon skillnad. Jag var lite orolig i början, till exempel när jag svetsade, att jag skulle märka att det var upp- och nedgångar på strömmen. Men jag har inte märkt någonting. Det har snarare blivit bättre. Det fungerar alldeles utmärkt. Vi, i princip betalar vi ingen el sommartid. My whole economy has become a lot better because of the solar panels. And we were part of a very fascinating project. There is no secret technology that we don't know of. We're not going to fix it with wind, not with PVs, not with batteries. We have to have it together.